Plats! Adam rätt! Fart! Skapa två mot en! Emil Salomonsson, en träning är genomförd och vi har sett mycket prestige. Ja, nej, jag tycker det var en av våra bättre träningar på väldigt länge. Med kamp, framförallt kampduellerna. Det som vi saknade lite kanske senast. Folk smäller på utan att vara, vad ska man säga, det är ingen som liksom smäller på för att skada någon. Man smäller på för att ta bollen och det är träning, det måste man kunna hantera. Så jag tycker det är bra och det är extra prestige när det är äldre mot yngre. Old boys mot young boys. Så nej, va, en skoj träning. Det blir matematik att tävlingsdjävulen lockas fram när ni delas upp på det viset. Så är det. Och idag lyckas vi vinna två av tre spel. Så jag räknas med yngre då. Så det var bra för yngre kanske. Vi väntar Örebro, konstgräs. Första matchen på det underlaget i Allsvenskan. Ja, vi har ju tränat på det i tre, fyra månader. Så att vi känner till det bra. Och nu har det blivit lite konstgräs Allsvenskan, så det är konstigt att vi inte har spelat den kanske på konstgräs, men nej, vi känner till det bra så vi vet vad det är. Och jag tror det är större nackdel för konstgräslag att komma och spela på gräs än för gräslag att komma och spela på konstgräs. Omgång 5 väntar. Tycker du att serien börjar sätta sig lite nu, Emil? Ja, lite tycker jag. Man börjar, det är fortfarande tid på säsongen, man börjar se mönster hos lag. Man börjar se hur vissa spelare, hur de ligger till i form och så att nej, det är klart det börjar, som du säger, det börjar sätta sig. Och det är liksom det är den allsvenskan vi alla älskar och spela och hålla och kolla på. Örebro, ett lag du har mött ett antal gånger, hur skulle du beskriva dem, Emil? Örebro är alltid passningsskickliga. De har framförallt uppe på Bern Arena så har de ett bra passningsspel och bra fart i spelet. Sen har de ju skickliga spelare som kan göra det lite extra. Så att Örebro är duktiga. Hela och halvan! Håll upp! Avställning!